Tja Lukas. Tjenare. Läget? Jo, det är bra. Själv då? Ja, det är fint. Bäst av 7 matcher, nu är det bäst av 3. I och med att det står 2-2. Vad tänker du så här långt om kvartsfinalserien? Nej, semifinalserien menar du? Nej, det har varit tufft som förväntat. Tycker att vi spelade väldigt bra igår. Har chansen att avgöra innan förlängningen och vi trycker verkligen tillbaka Luleå, speciellt i andra perioden där. Så vi visar styrka och vi ser verkligen fram emot matchen imorgon. Vad skulle du säga har varit avgörande i de 4 första matcherna som spelats? Så att säga, igår var det slumpuck som avgjorde. Det gäller att man alltid är med och framförallt framför mål tycker jag matchen avgörs. Det gäller att vi är starka framför vårt egna mål och deras skymningar på målvakterna har varit väldigt avgörande i de puckarna som har gått in. Så det gäller att vi är starka i zonerna framför deras mål och vårt. Är det något vi behöver förändra i spelet eller ska vi fortsätta som vi har gjort? Jag tycker som vi spelade igår, bara fortsätta. Skridskoåkning, få långa anfall, vända fort på dem. Och sen det vi ska bättre är väl vara starkare framför mål, skymma målvakten och få in pucken. Semifinal 5 inför ett kort gamla Skandinavien. Hur känner man som spelare inför en sån uppgift? Nej, det är jätteroligt. Åka in och se fullsatt och få publiken i ryggen, det är helt fantastiskt. Det är som att ha en extra spelare på isen. Om jag säger att Lukas Bengtsson avgör med ett direktskott i krysset, vad säger du då? Att det inte hade varit fel. Det får jättegärna hända och ska allt för att det ska hända. Kör hårt. Tack.